Välkommen att bekanta dig med hållbara energilösningar och solenergi. I detta avsnitt undersöker vi olika typer av solelsystem som används i vårt land. Systemen kan grovt kategoriseras som nätanslutna, det vill säga on-grid-system, och icke-nätanslutna, det vill säga off-grid-system. Däremellan finns det förstås olika mellanformer av dessa system som man kan använda. I ett on-grid-system är man i princip ansluten till det riksomfattande elnätet, och den el som inte förbrukas överförs till det riksomfattande nätet. I praktiken handlar det om paneler monterade på en fastighetstak eller på marken och kopplade till en nätinverterare. Nätinverteraren i sin tur omvandlar den här elektriciteten så att den kan användas i fastigheten och dess apparater. På så vis utnyttjar man i så hög grad som möjligt gratis solenergi för drift av fastighetens apparater. Naturligtvis uppstår det emellan situationer där det inte produceras tillräckligt med energi eller det produceras mer än man förbrukar. Och då kan man antingen mata in överskottselen i det riksomfattande nätet eller ta ut den mängd el som behövs. Vanligtvis får man en viss ersättning beroende på elbolaget för den el som matas in i nätet. Den vanligaste situationen är att ersättningen för närvarande är mycket obetydlig. Vanligtvis spotpriset för el, och det inkluderar varken skatter, överföring eller andra kostnader. Och det här betyder att kostnaden för att köpa el från nätet är betydligt större. Nå, på grund av det här så eftersträvar man vid dimensionering av systemen att den producerade elen förbrukas i så hög grad som möjligt på plats, och då får man den största nyttan. Ett on-grid-system är ett nätanslutet system. I och med ett sådant system ingår man alltid med bolaget ett avtal om att överskottselen kan matas in i nätet och hur elproducenten ersätts för den inmatade energin. Om systemet av en eller annan orsak inte producerar el på grund av till exempel molnighet eller inte förmår täcka det momentana effektbehovet, så köps energi från elnätet enligt förbrukning. Det här följer man upp med mätare, hur mycket har köpts från nätet och hur mycket el har matats in i det. I praktiken väljer man ett on-grid-system då när man redan är färdigt belägen i närheten av det allmänna elnätet. I praktiken placeras privata och offentliga fastigheter, företagsfastigheter, lantbruk och PV-fält, kraftverk och sådana ställen där det är enkelt att ansluta dem till ett befintligt nät. Idag finns det ett hundratal av dessa. Under de senaste åren har intresset för dessa ökat och samtidigt har antalet aktörer i branschen och försäljningen av system därigenom ökat. Men utbredningen av dessa är mindre jämfört med off-grid-system. I praktiken är ett off-grid-system inte anslutet till elnätet. Med andra ord är det ett från nätet separat självständigt system, och elenergin som systemet producerar används direkt lokalt eller lagras för senare bruk i batterier. I praktiken utgör alla objekt som är för långt borta från det allmänna elnätet lämpligt marknadsområde för sådana system. I praktiken är det sommarstugor, färdmedel såsom båtar och husbilar och fyrar. Sedan finns det system som används till exempel i rymdtillämpningar. Det finns en enorm mängd av dessa system i Finland. Det handlar om tiotusentals. Visserligen bör det påpekas att dessa system är betydligt mindre till storleken än on-grid-system. Om on-grid-systems storlekar börjar från 1 kW uppåt, så börjar dessa mindre laddningssystem, till exempel i båtar, från några 10 eller 100 watt, det vill säga hela systemet är betydligt mindre. Det förklarar delvis den stora mängden eftersom anskaffningspriser och de nödvändiga tillämpningarna är lättare. Om vi tittar på on-grid-system, det vill säga nätanslutna system och icke-nätanslutna off-grid-system, och dess viktigaste egenskaper och skillnader, så är det i praktiken förmånligare att komma igång med ett on-grid-system
vid anskaffning av ett PV-system. Och det här eftersom off-grid-systemen ska ha batterier som tills vidare är ganska dyra och det utgör därför en stor kostnadspost av hela investeringen. Dessutom har on-grid dubbelriktad mätning, det vill säga man kan följa upp hur mycket energi som säljs till elnätet när den egna förbrukningen är låg. Och förstås kan man på månadsnivå följa upp hur mycket energi man köper från nätet. I praktiken ingår det i ett on-grid-system färre komponenter än i ett off-grid-system. Det kan därför ses som att det tär mindre på naturen och kräver mindre underhåll. Det är med andra ord ett system som är lätt att underhålla och driva. I praktiken går underhållet ut på att panelen hålls rena och att det producerar energi så bra som möjligt. Driften handlar främst om att följa upp systemet, se att systemet producerar så mycket som det borde under rådande omständigheter. Med andra ord ska man se till att eventuella fel upptäcks i god tid. I praktiken när det gäller on-grid-system och produktionen är bra på sommaren, så är produktionen alltså bra på sommaren när solen skiner. Och då kan man anta att det behövs mindre köpt energi vid dessa objekt och därför minskas belastningen på nätet. Systemet är flexibelt, åtminstone med tanke på att fastighetsägaren inte behöver oroa sig över hur mycket energi som förbrukas i objektet och hur mycket som produceras, utan när det uppstår förbrukningstoppar eller produktionen sjunker av naturliga orsaker så kan det kompenseras genom att köpa energi från nätet. Jämfört med ett off-grid-system där batterikapaciteten måste dimensioneras efter förbrukning och produktion för att utrustningen ska kunna användas enbart med solenergi, så är ett on-grid-system ett enklare och flexiblare system för användaren. I ett off-grid-system har energiproducenten total frihet, det vill säga henne fri från det riksomfattande nätet och producerar själv den el som behövs på tomten på eget sätt. Det här kan ses som ekologiskt tänkande, det vill säga man producerar el totalt rent och helt grönt och uttryckligen enbart med tanke på produktionen. Det här orsakar inte någon belastning på elnätet och det vill säga det finns ingen anslutning till elnätet. Med andra ord så går elen alltid till antingen bruket av byggnaden eller till ett batteri i vilket den används enligt senare behov. En betydande faktor är att man skapar tillgång på el utanför elnätet. På många ställen är avståndet till det riksomfattande nätet ofta allt för långt och därför blir det mycket dyrt att ansluta en fastighet eller sommarstuga till elnätet. Med tanke på användningen av sommarstuga i tiden man vistas där begränsad, ofta vistas man där bara på sommaren och därför är det möjligt att tillgodose basbehovet av el med ett rätt dimensionerat solenergisystem på den här fastigheten. Dessutom finns det kombinationer av on-grid och off-grid-system som visserligen medför lite extra kostnader men som är självständigt samt flexibelt och det vill säga de har automation som lagrar samt säljer och köper den här energin. Det här är ett av de sätt genom vilka man i framtiden försöker påverka andelen eget bruk och öka denna andel. Eftersom produktion och förbrukning ofta är i viss mån i obalans är det med en sådan kombination av on-grid och off-grid möjligt att öka andelen för eget bruk. Här är ett exempel på ett decentraliserat system, det vill säga en kombination av on-grid och off-grid teknik. Man kan se det så att man på taken till flera byggnader monterar solelsystem som till exempel koloniträdgårdar, sjukhus, semesterbyar och så vidare och producerar en del av elen som behövs med solenergi. Och dessutom kan man lagra energin i ett centraliserat batteri och sedan använda denna energi till de samma fastigheterna.
Dessutom kan det finnas en reservgenerator som är kopplad till systemet och när det riksomfattande nätet är nere och solen inte skiner så kan man producera elen för dessa byggnader med generatorn. Sedan har man ännu det riksomfattande nätet som kan utnyttjas när det är igång. Och på så sätt kan man maximera objektets tillgång på energi under alla förhållanden. Om vi har ett trefas solelsystem i större skala än dessa kan man tänka att elen produceras i regel med ett solsystem i byggnaden eller i närheten av den. Och el från det riksomfattande elnätet hålls i reserv för situationer då man inte producerar tillräckligt med egen elenergi eller man inte lyckas på grund av väderförhållanden lagra tillräckligt för att täcka förbrukningen. I det här systemet omvandlas i praktiken solel direkt i nätburen el genom en inverterare så att man använder all den el som man för stunden producerar i fastigheten och till slut laddar man batterierna för senare bruk. När man tänker på system i hushållsstorleksklassen och den här inverteraren som vi diskuterade i föregående avsnitt och dess uppgifter i systemet så gäller att man på samma sätt som med on-grid, off-grid tillämpningar och kombinationer av dem kan använda en inverterare med MPP-tracking, det vill säga en karaktäristika som söker maximal effekt på en batteriladdare och tillhörande styrdon med vilka man kan utnyttja såväl batterier som det riksomfattande nätet för att täcka fastighetens elbehov. Med andra ord så strävar man alltid till att skapa ett solsystem som täcker en så stor del som möjligt under olika tider under dygnet och till behov köps el in bara när det behövs från nätet. Här syns en bild från årets 2016 solenergimässa i Tyskland där de flesta tillverkarna erbjuder kombinationspaket där man utnyttjar batteriteknik och det riksomfattande nätet och olika system för att uppnå en optimal förbrukning och produktion. Och det här verkar vara en tydlig trend som man kan anta att växer i framtiden. Ett on-grid PV-system för hushåll består av flera delar. Det har solpaneler i optimal produktionsvinkel och panelfältets storlek är naturligtvis i enlighet med det nödvändiga effektbehovet. Som det tidigare nämndes är storleksordningen för egnahus grovt uppskattat 3-5 kW. Sedan finns det en inverterare som omvandlar den el som panelen producerar till el som kan användas i hushållsapparater och en låsbar frånskiljare för att kunna koppla bort systemet från nätet, till exempel för elbolagets behov. Och sedan har vi ännu ett elskåp med säkringar för systemet och nödvändiga mätinstrument för mätning av den här energiproduktionen och förbrukningen. Här är nu som exempel Samsks PV-system med tre serier eller rader av sex stycken paneler per serie. Spänningen är 110 volt och maxströmmen 11,5 ampere. Till varje system, det vill säga varje serie, har en egen inverterare. På bilden i mitten finns säkringarna och huvudbrytaren som är placerad i laboratorieutrymmets elskåp. Dessutom finns det säkerhetsbrytare så att varje enskild grupp separat kan kopplas bort från nätet vid behov. I det här avsnittet behandlade vi frågor om systemen och hit hör också systemens orientering och skuggning som är saker vi behandlar i följande video.